Här har vi Snickarbacken 7. Mitt frukostställe som jag gillar väldigt mycket. För det är bara så jävla nice. Här har vi Runells antikvariat. Världens bästa butik. Massa roliga utställningar och fina böcker att titta på. Det gillar jag. Här har vi Surfers. Fan, en av Stockholms bästa restauranger. Och världens bästa friterade broccoli. Nu är vi på East. Mitt absoluta favoritställe i Stockholm. Det är familj. Bäst.